Hej och välkomna till en ny video på vår kanal. Nu ska vi vlogga, tror jag. Ja. Okej. Och vet du, vi är i Starbo just nu. Ganska nära där vart jag bor. Det är inga här. Liksom. Och där bodde jag förut. Ja. Syns det? Nej, det gör det inte. Jag kan. Kom. Ja, snett bakom ungefär. Ja. Vi tänkte att vi skulle vara här lite. Göra lite videor. Och sen typ var Vendela är dödstrött eftersom att vi dygnade i natt. Ja, Maja somnade efter typ 2:30. Men jag Vendela... vaknar ju klockan 7. Ja. Du vaknar ju typ klockan 12. Fast det gills tyvärr ändå inte, Maja. Nej, Jag du beklagar dygnade sorgen. inte. Du dygnade inte. Nej, ingen av oss dygnade. Jo, jag dygnade faktiskt. Jo, men du somnade liksom 1 timme efter mig typ. Du somnade typ Efter mig. 4:15. Jag somnade 6. 2 timmar efter då. Men ändå, det är fortfarande inte dygna då. För Nej, jag beklagar sorgen, Ellie. Men det vad gör är jag det? inte. Jag beklagar. Nej, Jo, jag beklagar. vad beklagar du? Din sorg över att du inte har dygnat. Jag har dygnat. Nej. Jo, jag vaknade inte 11. Sluta bråka! Det här kan diskuteras sen liksom. Du vet inte när jag vaknade. Sluta bråka! Jag litar på det du sa först. Men jag sa ju att vi skulle börja bråka för vi är trötta. Det är du som gör det. Jag lämnade hon oss. Hejdå. Vi sa att det var lite hennes fel att vi började bråka. Och hon bara skyller på mig. Och bara, nu sticker hon. För att hon säger att jag ljuger. Och bara, nej. Ja, nu har Vendela stuckit. Vad ska vi göra då? Jag vet inte. Ja, hon har fått låna min tröja. Fanclub! Ska vi åka till Vällingby nu istället? Eller ska vi vara här och bara inte göra någonting? Aj! Du knöade mig! Aj. Men ja, vi tänkte att vi skulle åka till Vällingby sen efter Starbo. Ja, tänkte jag. Vad tycker du? Ja, det tycker jag. Vi åker igen. Det gör inget. Ja. Min mobil kommer säkert dö under dagen, men whatever. Hallå! Lilla söta Maja. Det går inte att zooma. Man har hänga här uppe nu så att du kan få ett spark. Bara för att du var förberedd. Jag är lite rädd nu, men ja. Alltså det är snustort här på riktigt. Va? Det är snustort här. Ja. Man brukar ju känna liksom att luften är lite fuktig. Liksom vanliga dagar. Jag fick inte voice crack. Hela gången hoppade. Men nu när det är liksom snustort så känner man liksom att luften är jättetorr och liksom bara Det här kommer inte gå. nej, du har flipflops. Vi ramlar nästan. Inte! Aj! Aj! Varför säger jag aj? Du nuddar mig inte ens. Nej, det var det jag tänkte säga. Och det var Och det var aj! Och inte för jag var nära på att ramla, det var därför jag skrek. Lilla Maja. Men ska vi åka till Vällingby nu istället? Ja. Sen så kanske vi kan typ köpa någon liten fika eller något sånt. Och sen typ komma tillbaka hit och fika. Jag har vet du, typ 200 spänn med mig eller något sånt. Jag har ju. Och 129 går ju till klänningen. Så då har jag typ 70 kvar. Sen så måste vi typ köpa lunch. Alltså vi måste typ köpa lunch eller något sånt. Och sen typ, jag tänkte att jag kunde köpa nya byxor. För jag har haft samma byxor på mig jättelänge nu. Ja. Finns det något på H&M som kostar mindre än 70 kronor? Ja. Det finns ju kläder från 20. Och där hittar jag ju någonting för typ 50 kronor. Just det, det var ju kepsen för 50 kronor. Då har jag 20 kronor kvar och jag köper både klänningen och kepsen. Men nej, kepsen vill jag inte ha. Okej, det är första gången jag inte vill ha en keps. Gillar du det? Ja, jag älskar kepsar. Jag får aldrig på mig kepsar. Jag har inte. Varför inte? Jag vet inte. Jag vet på mig.
Ja. Va? Ja, det gör jag. Ibland på vintern har jag på mig keps. För att det är som en mössa. För den tar ju bort snö i ansiktet. Jag tänker att vi slutar typ filma här. För annars så kommer vi bara fjanta oss. Och min mobil kommer dö annars. Så vi kommer typ filma när vi går till bussen eller något sånt. Och när vi är på bussen och när vi är i Vällingby, säkert när vi är i affären om man får filma. Om vi blir tillsagda bara, nej ni får inte filma här, jag kommer på riktigt bli helt tomatröd i ansiktet. Men ja, syns nu. Nu Maja, där är du. Hej igen. Maja. Hej. Vi glömde filma i Vällingby. Det var så många folk och man fick inte filma överallt. Så att, men nu är vi tillbaka. I Starbo. Ja. Den banan där. Parken där bak. Ja. Ska vi åka linbana? Vi åker linbana. Och jag köpte kläder. Jag köpte en klänning. Sommarklänning. Jag älskar sådana slags klänningar. Och kjolar. Men ser inte riktigt ut som en sån person. Men ändå. Och sen så köpte vi godis och dricka och så. Så vi kommer fika här. Och vi köpte choker så jag köpte ett par örhängen också. Jag ska byta choker. Ja. Så jag river bara upp den här nu. Och jag tittade för att jag såg att örhängena syntes igenom. Ja. Så du öppnar väl inte den? Du öppnar väl din och inte min? Ja, jag öppnade den. Bra. Ja. Gott. Ska åka linbana. Vänta. Dit. Jag har så mycket i min ficka. Vänta, jag har... Nej. Det vet Ja, men jag tänkte på en annan dag. Så att vi kunde inte filma liksom. Så att... Och det var så mycket folk där. Så, och folk vill ju inte bli filmade. nej. Vissa av dem. Ja. Andra bara, look at me, filma mig. Jag bara, Den här köpte jag. ja, hon köpte den. Fast inte bara den. Ja, vi har Fast saker det i var faktiskt påsen. det enda jag köpte. Jag sa inte bara den. Fast det var bara den. Nu köpte dricka och det också. Vet du det? Dricka. Och nu är vi tillbaka i Starbo. Ja, Vendela har nu officiellt lämnat oss. Eftersom att hon skyller på mig. Vet du vad jag som startade bråket? Bara, nej, det var du. Och vi vet det, eller jag typ vloggade lite på min Snap. Och då sa jag att vi skulle vara uppe till liksom, eller målet var typ 5 eller halv 6. Eller 6, jag kommer inte ihåg. Sen så stannade jag uppe till typ 6. Och han bara, nej tyvärr, du har inte dygnat. Bara, ursäkta mig, fuck you. Jo, det har jag visst det. Så vi har dygnat. Eller jag har. Vendela somnade inte typ jag. 2:30. Hon somnade typ 2. 3:30. Ja, 2:30. Sak samma. Men jag är minst. Ja. Fast Vendela är ju äldst. Så att... Ja, och det är konstigt att jag som är mellan... Ålder. Ja, inte... du blöder. Maja, du blöder. Jag tänker inte filma det där. Nej. Det är bara... Men vet du det, nu känns det som att vi är lite lonely här. Fast det är småbarn. Där borta. Ja, och jag har köpt en choker. Inte likadan som henne. Jag har typ bara ett sidenband. Typ, ish. Sen så köpte jag typ palmörhängen. Liksom, ish, så stora. Kanske lite större. Dollarcirkel, men ja. Med en guldpalm i. Eller hela guld har jag. Och sen så köpte jag en klänning. Sommarklänning, för jag har inga kläder alls. Och jag gillade den igår. Ja, den var jättefin. Vendela, jag och... Ellie, jag och Vendela var och testade kläder igår. Så testade alla vi den klänningen. Och Ellie älskade den. Och enligt er så passade jag i den.
Och den där rosa stora kavajen. Sitta. Lilla Maja tränar. Ja, men nu kommer vi typ inte göra ett skvatt. Vi kanske kommer typ ringa några kompisar och fråga om de vill komma. Vad är klockan? Klockan är typ 3:30. Titta. Men jag kan inte göra det nu. Ja, du gör det. Håll i den här. Jag sitter på linbanan. Så vi skulle hålla i linbanan. Ja, ja. Och så kanske vi kommer hänga med dem lite. Men ja. Men annars har jag typ inte gjort någonting. Skriv gärna saker i kommentarerna som vi ska göra. För vi har inga idéer alls. Och det här är Majas och Klockan är 15:33. min. 3:30. Ja. Nu är det här Majas och min kanal och inte Vennelas. För hon är bara, nej. Stick iväg. Va? Hon är inte med i Korkade systrarna heller. Nej, hon är för okorkad. Eller vad man nu säger, jag vet inte. Men Hon är ja. för elak, korkad. Ja, nej, hon är för smart. Inte, hon är jätteosmart. Och hennes babbel om oh my god, jag lever ju så här bara. Allt sånt bara. Vi lever i den här världen. Och jag är inte med i någon Harry Potter-film. Och jag måste spela den här karaktären, Leo. Jag bara. Det finns över 7 miljarder. Eller miljoner, jag kommer inte ihåg miljoner eller miljarder människor i världen. Miljarder. Och hon väljer just Leo. Som bara- inte ens finns på riktigt. Ja. Och hon sa till mig att jag var den där. Hans. Calypso. Ja, jag skulle vara Calypso bara. Ursäkta, vadå? Nej! För jag vill inte vara tillsammans med henne enligt liksom, rollen eller något sånt. Okej, jag gillar Calypso men henne? Så var det tillsammans med henne i karaktären bara. Nej tack, jag har redan en kille. Och det räcker. Men ja. Vad gör jag? Jag bara böjer den här bara. Jag måste verkligen klippa bort alla mina ansiktsuttryck. Va? Titta, det är blod på mitt hårstrå. Jag har gjort ett hårstrå med blod. Det ser ut som en pärla. Ja. Jag vill inte ha ditt blod på mig. Titta, Men ja. jag tog ett hårstrå. Och jag har bara tagit på detta i långt. Och jag har bara långa hårstrån. Jag tar ett hårstrå. Och sen så liksom drar jag det så här. Oj. Här är det svårt för att knall där. Nej, det är torkat. Mitt hår är sönder. Jag måste ta ett nytt hårstrå. Ja, blod. Det tycker jag i alla fall. Men ja, vi ska typ. Det där röda. Yay. Men tänk hur många som har suttit på den här och på den. Och så bara. Men ja, jag har ingenting att göra. Eller vi har ingenting. Titta! Fräscht. Vi måste tvätta det där sen. Mm. Men ja, vi köpte godis. Bara söda saker. Och sen så köpte hon. Hon köpte en typ Sprite. Och så den där gurkspriten. Gurkspriten. Och den är jättegod. Men snälla någon, varför bara helvete. Ja. Och jag köpte Mountain Dew. Och när vi satt på bussen på väg hit. Så först så råkade hela påsen, hårpåsen. jag har ju råkat tappa hela påsen. Och sen så hållde hon i drickan och så tappade hon drickan så den rullade runt typ i hela dörrgrejen. Och sen skulle precis dörren öppnas innan han tar dem. Så Ja, den det bara- skulle egentligen rullat ner på vägen. Kul. Sen så kom det en skolklass. Som var sjukt irriterade.
Ja, det var typ 3 killar som satte sig längst bak bredvid oss. Och sen den där mitten 2 tjejer. De satt liksom slätt framåt. Typ snett vänster för oss. Och då så... De stirrar på oss jättemycket. Ja, och de bara... Och bara... Vad kollar ni på? Det finns ungefär 15 andra personer på bussen och ni väljer att kolla på oss. Och bara oss så här. Ja. De satt liksom gömda bakom sina säten och glodde på oss. Ja, om du har ett säte, det är nej. De bara... Det där ser jätteskumt ut. Avbröd och gjorde ingenting. Diabetes igen. Nej. Men ja. Varm. Men vet du det? Ja. Sen så liksom började det klia jättemycket i min hals. Som det brukar göra när jag behöver hosta. Och sen så försökte jag att inte hosta. Och då började de gråta. Ja. Ibland när jag verkligen behöver hosta och liksom täpper till, om man säger så. Liksom. Då började hon gråta. Jag står emot. Jag börjar- Ja, jag börjar gråta då. När jag hostar. Och då var den där killarna, de bara slutade. Först gick de så här. Och sen bara... De satt och glodde på oss. Och liksom de såg att jag hade en De tår. så här. Liksom, åh nej. Alltså jag hade liksom en tår som åkte ner här. Liksom den stannade här, ish. Och det var bara, ja, kul. Och det var jättekonstigt men ändå roligt. För de satt och kollade på mig. Sen så klev jag av i Närstaplan och gick hit. Nej. Men ja, nu ska vi typ inte göra någonting. Vi kommer bara åka runt här. Okej. Jag ska fånga den när det kommer. Fånga! Nej, släpp den inte. Släpp den inte. Okej, släpp den. Men ja. Det var det just nu. Vi, Ska åka lite linbana. ja, så fortsätter vi nog filma sen. Ja. Wow. Hej. Hej! Nu där borta i stora buddar. Nu ska vi hem till mig eftersom att Maja måste packa sina saker. Ja, hon ska hem, lilla stackarn. Ja, jag ska typ inte göra någonting. Varför är det stackars mig för att jag ska hem? För då är du inte med mig. Då är det stackars dig. Sant, stackars mig. Men ja. Ja. Jag är så trött. Och jag är så blodig. Det är på där. Så. Ja, men vi är på väg hem till mig nu. Hon ska packa som sagt. Jag vet. Alltså som sagt, men ja. Ja, det är typ det. Jag ska typ byta om. Eller byta. Ja, jag ska byta om till min klänning. Och bara kolla hur den sitter. Ja, lite så. Vänta, nej, förlängde jag H&M kvittot? Ja, det gjorde du. Kvack, tänk om det var fel klänning. Eller fel storlek. Jag hoppas att det är rätt i alla fall. Annars ska jag försöka sy den själv. Om den är för stor så kan jag försöka sy den själv. Ja, fast det är ganska svårt. Jag har sytt en munkis. Vad är munkis? Munkjacka. En ärmlös munkjacka har jag gjort själv. Jag har gjort en egen dräkt själv. Kul! Va? Det passar. Ja. Så... Här är ditt hus. Men vet du det? Ja. Varför har ni såna där jullampor året runt? Så pappa orkar inte ta ner dem och sen sätta upp dem när det är jul. Sådär. När det är jul. När det är jul igen. Nu är det jul igen, nu är det jul igen. Nej, det är inte jul. Nu är det jul igen, nu är det jul igen. Och julen går och runt i påska. Maja, min dörr är öppen, pappa kan höra oss. Kommer ni gör? Ja, det här blir nog sista videon. Ja, på den här, det är sista nog. Det är nog slutet på videon, tror jag. Fast de kan ju se mig jobba. Sant. Vem är det fram? Det är som det. Jag tror det. Är det från förrädaren? Nej, hon har blockat mig. Polen på. Hej pappa! Jag ser dig genom buskarna. Nej, fel håll. Här. Hej! Ja, men jag kanske filmar lite mer
med sen när man har packat. Men annars så är det